2, 1. Mina herrar. Versioner av Amram. Du kan ha vilken version du vill. C är bättre. Eller? Ja. Det är den. Vi kör missiltruck här. Det kan nog behövas. Vi håller just nu på att evakuera basen. Den fientliga koalitionens styrkor mellan Turkiet, Iran, Syrien och Irak är på väg. De har redan tagit över större delen av Georgien as we speak. Ryska styrkor kommer att anfalla frontlinjen här för att skapa en distraktion för A-10 som kommer försöka att anfalla basens luftförsvar. Efter det så kommer backfires från ryska försvaret att bomba 2 broar och 2 flygfält. Flygfälten i fråga är Kutaisi och Senaki. Detta är alltså era primära mål och de är tungt försvarade av flyg och luftförsvar. Just nu så är det 4 stycken Su-24, 2 stycken MiG-29 och 2 stycken Su-25 på väg in mot frontlinjen där de ska försöka skapa ett litet helvete så att fienden har någonting annat att titta på under tiden. Mitt jobb i det hela kommer bli att försöka att se till att allting fortskrider som det skall och försöka dirigera er mot rätt måltavlor. Det finns inga MiG-31 här idag. Det kanske Airfix blir glad av att höra. Ja. Jävlar vad de kört. De var låsta på mig hela tiden. Gamla vanor dör inte. Dock så är det tydligen ett par MiG-25 här som tydligen egentligen skulle ha slut på bränsle men som bestämde sig för att starta i alla fall. Jag vet inte varför. MiG-25 är rostiga och skräp. De har inte ens någon beväpning så jag vet inte fan varför de rör på sig. Men... Så, då var jag klar. Tack. Taxningstillstånd till bana 3-3. Vi har just nu 8 stycken F4E Phantoms på väg mot frontlinjen. De kommer nå frontlinjen innan de ryska flygplanen. Är det våra eller deras? Deras. Fienden och flyger primärt F4, F5, F14 och F16. Det var en vass position. Åh, herregud. Alla helikopterar till vänster om mig. Så är det en värnpliktiga som tränar riktigt till vänster om mig, eller? Vi har inga information om vad ryssarna har för sig med sina markstyrkor på själva flygfältet. Säkert någon som inte gjort någonting rätt så blir straffat på tonen. Det kan också vara fientliga infiltratörer i närheten. Det verkar som att helikoptrarna har kört ett litet ärevarv däromkring. Så, anmäler klar för start. Det är uppfattat att du är klar att starta. Banan är fri. Håll utkik för helikoptrarna som passerar startbanan. Jag ser dem. Jag ser dem. Fiendens F4 har påbörjat att angripa frontlinjens luftförsvar. Dessvärre gör de ett rätt bra jobb med det också. 2 ryska MiG-29 är ännu inte i position för att ingripa.
Repetera. Jag är redo att köra till banan. Taxa efter MiG-25-erna. Jag vet fortfarande inte vad i helsike MiG-25-erna gör där. Men vi får helt enkelt leva med att de befinner sig där just nu. Jag kan inte beordra dem att göra någonting annat, så tydligen verkar ryssarna ha väldigt kul. Waffle föreslår vektor 100. 100. Ryssarna har engagerat F4. Ser du två stycken MiG-29 så är de på vår sida. Taget. Perfekt, ska jag vänta på dig. Luftförsvarsinformation. Senaki och Kutasi har skickat upp 4 stycken F5-or vardera. De är på väg mot frontlinjen. Totalt 8 F5. Airfix klar, taxa. Airfix har tillstånd att taxa. Herregud, alla pratar på radion samtidigt. Föreslår att du stänger av radion. Jag vet lite hur det känns nämligen. Av någon anledning så verkar det också som att ett gäng MiG-21-or som är skräp också startar, trots att de egentligen bara skulle vara dekoration, men vi kör på det. En av ryssarna har skjutit ner en F4. Good job. Vilken höjd ligger de på? Säg igen. Vilken höjd ligger F4-orna på? F4-orna ligger just nu på 1500. Fort. Jag kan bara anta det. Jag får inte någon uppgift här om det är fot eller meter. Det måste vara fot då. Jag använde F10-kartan för att... Jag blir låst redan. Har du stött in den på kilometer? När det, du har det är F4. Meter. Ja, det finns 3 F4 på vår sida frontlinjen. Men du har också luftförsvaret vid... Sukumi som just nu anfaller dem för att täcka Su-24-orna. Vektor till luftstriden för dig, Waffle, är 1-2-2. Ja, jag blir redan låst av F4 där borta. Yes, men den F4 kommer... Den F4 svänger just nu bort och blir just nu nedskjuten. Jag försöker övertala ryssarna att helt enkelt bara skicka ner de där MiG-25-erna igen. Så att de inte är i vägen för er. Airfix och Ico, för er gäller också vektor 100. 100. 100 har du pratat. Ryssarna har merchat med F5-orna. En F5 är nedskjuten. Det finns också några Sukhoier i närheten som just nu angriper fiendens frontlinje. Det finns också en lång rad med Su-24 Fencers, våra, som anfaller. Waffle, du har en F4 kvar där du kan hantera. Vektor 113, 34 km. Jag har kontakt på Ronna. Han är din. L-tillstånd. Men jag tappat honom. Där. Han ligger kvar. Ja, jag har en massa. Yes, vektor 110, 28 km. Nej, det borde vara sjömil, tror jag. Om jag inte har ändrat på det. Det står specifikt kilometer här. Ja, då har du meter högt också. Han ligger jäkligt högt. Han ligger 5000 meter, eller 5000. Det är inte jäkligt högt. Ser ut att vara det i alla fall. Ryssarna har tappat en MIG.
Så jag föreslår att ni inte går i närkamp innan ni har grupperat er. Jag ser en på 20 000 fot, ska jag angripa den. 20 miles från mig. Det låter som det kan vara han. Vektor 112. Du har också nej, en... 1-2-2. Du har två stycken F4-or på vektor 1-2-4. En hot. Fox 3. Jag har en grupp 15 miles bort, men de gav vektor 1-2-2. Men de var, gav friendly Fox på IFF-en. Ja, det finns en skvadron, ni passerade precis några MiG-21-or och just nu så de A10 ni ska eskortera befinner sig just nu 13 km 145. Splash NF4. Bra jobbat. Ryssarna håller på att förlora luftstriden och de har också förlorat mycket av sitt luftförsvar ovanför fronten. Waffle, du har en F4 på väg in, vektor 168, 8 kilometer. 168, höjd. 6000. 4 kilometer, 187. Han är bakom dig nu. Buddy Spike. Ja, Buddy Spike. Det kan vara jag, förlåt. Nej, det är inte det kan vara fartygen eller luftvärnssystemen rakt fram. En 29 var det. Då är det ja. Inte mitt fel. Jag har en kontakt 115 ska vi se, avstånd 38 miles. Så, är det någon kontakt du ser? Alltså jag behöver ju ställa om mitt system till att visa miles in, ser jag nu, men... du har... Waffle, du har två stycken F5-or på väg också, men de är redan merged med en MiG-29. MiG-29 har dock slut på robotar. Vilket inte hindrar någon från att skjuta ner någon med kanonen. Ja, vad friendly. F4. Waffle, du har en F5 kommer du på din sexa nu. Fox 2. F5-man som ger sig in i leken har dock inga robotar. Jag säger det igen, han har inga robotar. Hur fan kan jag förlora en kursstyrd mot en F4? Det får du snacka med ditt samvete om. Det är AI, så är det. Bekräfta nedskjutning. Bra jobbat. Regan. Iko, du har en F5 på väg mot dig. Vektor 110, 8 kilometer. Så. Var det F5? F5 har gått och bråkat med dina F18-polare. Du har två F5-or, Waffle, du har två F5-or rakt fram över frontlinjen. 113, 16 kilometer. Ico, request, pick it up. Det är faktiskt exakt samma för dig. 36 kilometer, 112. Eller 122. 122. Tsar Squadron har börjat röra sig över bergen. Jag vet inte varför MiG-25-erna följer efter dem, men det var inte programmerat på något vis. F-5-erna svänger in. F-5-erna är just nu 297, Waffle. Men du har också en F-5-a rakt framför dig som bråkar med en Su-24. Det är honom jag skjuter på nu. Bra. Bekräfta nedskjutning. Waffle, vi har inga fler F5-or förutom de som har passerat och bråkar med Ico och Airfix.
vänder tillbaka. De som bråkar med IKR Airfix är en turk, en iranier. De verkar vara fokuserade på A10-planen, så A10-planen får helst inte dö. Jag har ingen som bråkar med mig. Jag ligger typ rakt bakom några A10-er. Svar ja, men 110, 20 km, 2 F5-or på väg in mot A10-erna. 20 km. Din klockan 6, 3.02, 8 km. Höjd är 25 000, eller 2500, förlåt. Det är bara A10-erna. De befinner sig mellan A10-erna och dig. Jag har också bara A10-erna. Jag är på 2700 fot. Fienden går just... Tydligen så är, att, är avståndet i meter, så 2000 meter. 6000 fot alltså, typ. Yes. De anfaller A10-erna just nu, men de har inga robotar. Där har vi någon som... Där ser jag facklor. Flärar. Där. Jag såg en precis. Var fan tog han vägen? Så. Regan. Jag lås. Fuck three. En av A10-erna ger sig in i leken också. Jag har tre stycken A10 här som slåss. Yes. 5 sekunder. Smash. Det finns också 4 stycken F4-or, men de verkar vara på vägen att landa just nu. Den där splashen var... Ja, det stämmer. Och vi ser en till fiende. Ja, det finns en till fiende. Jag försöker... 10 000 fot. Inte alls. Vektor 283 för dig, Waffle. Jag har redan skjutit på honom. Jag ser det. Request, bugga upp. Bugga upp är... Jag väntar och ser om den här Amramen träffar först. Yes. Träff. Scopes are clean. Jag säger det igen, scopes are clean. Så. I alla fall, för jag tänker inte dirigera in er mot de F4-or som just nu håller på att landa. Utan de får vara i fred. Vi ska inte bråka med dem just nu. Fan, det är för rättvisa. Waffle, om du vill landa och ladda om så har du flygfält 32 km 289. Ja, kontakt. Fältet borde ha robotar för dig också och är väl försvarat. Vad har vi för military speed på Hornet? Eller RPM eller någonting? Så military power är bara så mycket som går utan EBK, det vill säga 100%. Okay. Tagvarning, en SU-24M, eget flyg, jag ser igen vårt flyg, över frontlinjen, men i övrigt är det rent. Jag föreslår att ni helt enkelt antingen håller er lite lugna och håller bättre koll på A10-erna. Eller så kan jag vektora in er mot 4 stycken F4 och så försöker landa, men då kommer ni i närheten av Kubaledis luftförsvar. Men vi har ingenting norr om floden här, eller? Ingenting som flyger. Det finns en hel del fientliga markstyrkor, men de kommer helikoptrarna att börja försöka luckra upp. Ryssarna är inte särskilt glada över att de tog sådana förluster. Ja, jag lägger mig österut parallellt med... Dock så verkar det som att alla utom ett bombplan har antingen kraschat eller förolyckats på annat sätt. Det finns backfires över bergen. De verkar... 3 av dem har försvunnit och jag vet inte vad som har hänt med dem. Om de flög för lågt så har de säkert flugit in i bergen. Jag misstänker det. Det kan hända att de gör det. Att de flyger så pass lågt att de inte har motorkraft att ta sig över bergen. Okej, men det innebär bara att ni får sätta er i viggar sen och slå ut sin nacke ensamma. Så är det miggar eller viggar? Viggar.
Arko, du ser rätt okej ut på robotar. Ja, men jag skulle behöva refuela lite grann. Jag har 7800. Det har jag fattat. Där frös mitt DCS, så jag hoppas att det inte gjorde det för er. Nej, det gick av för mig. Bra. Bekräftar att Waffle har landat. Aiko, du har landningstillstånd. Ursäkta, jag är fortfarande på banan. Ja, men Aiko är tillräckligt långt bort för att du ska rimligtvis hinna ifrån banan. Ja, jag är långt ifrån. Jag tycker ändå det är en väldigt snygg landning av mig. Åh, det blomsen är bara fint. Swedish Waffle, jag föreslår att du tar första taxningsbanan så att Aiko kan landa. Planen. Airfix, hur är din bränslesituation? 9250. Det har jag fattat. Vi har skickat upp en AWACS som patrullerar över havet också, så att vi vet vad fienden håller på med helt enkelt. Ja, jag vänder och går västerut. A-10:orna verkar fortfarande flyga i en fin samlad chop. Och vad sa du? Skumi traffic, Aiko coming in, landing runway 29, long final. Trafik, det finns ingen trafik på runway, du är klar att landa. Jobbigaste med Flemingsplanen är att man måste stänga av motorerna för att kunna ombeväpna. Jag vet, det är skitstörande. Faktum var att det... Men samtidigt så är det väl något man får bara leva med tanke på hur simpelt väster det är. Allt andra går så fort. Ja, så. Yes. Ja, jag hade kontakt med A-10 som passerade söder om mig precis nu. Yes, de är på väg mot huvudmålet. Jo då, det var jag som i uppdragseditorn hade missbedömt höjden för tur 25:orna, eller tur 22:orna. Den där tur 22:an sitter och dodgar bergskammar på löpande band. Vi får se hur länge han överlever. Men han har klarat sig hittills. Hur många vi ser med dig? Räcker hon? Jag tycker om att hittills har den största förlusten varit på grund av att ryssarna inte kan flyga bombplan i berg. Förlåt, Waffle, vad sa du? Ja, du är roboten som läckte. Ja. Ja, jag kanske borde investera i en så kallad bränsletank. Nästa gång. Jo, jag kastar den. Jag kör så mycket burner som börjar. Ja. Så den behöver 10 amrans egentligen. Tolotrop är på väg till Aiko och Waffle. Visste du första? Ja, fick du med. Aj, aj, aj. Jag missade, tror jag. Jag missade någon för jag sköt lite nära på den här F4 i början. Ja, jag sköt för nära också. Jag är ovan med amrans, så jag brukar bara spela med 7-or. Så har det en EX. Liksom 12, eller 10 stycken och så 2 AMRAMs. Det är ju 50, värre 90 graders samma vinkel på dem nu, så du kan ju skjuta dem rakt åt sidan. Ja, nästan lika bra som visst det. Så hur fan är visst det ser bortom 90 grader? Ryska stridshelikoptrar engagerar huvudlinjen. Jag har en FF4 på min radarvarnare här. Ja, du kan plocka dem om du vill. De cirkulerar i väntan på att landa.
Vektor 164, 68 kilometer. A10-erna verkar vara aningen självgående just nu. Men jag skulle ändå vilja ha upp Aiko och Waffle upp i luften så fort som möjligt. Det vill säga, slösa inte allt för mycket tid med kaffet. De slänger på robot att gå in nu. Bra. Jag vet förresten vad jag gjorde för fel med... varför MiG-25 och MiG-21 startade när de inte skulle det. Jag hade glömt att ta bort bränslet från alla plan i flighten. Inte bara ett av dem. F4-erna håller just på att landa Airfix, så frågan är om du hinner dit i tid. Jag vet inte, men jag måste ändå åka och tanka om en liten stund, så jag är nere på 8,5 nu. Uppfattat. Så jag kan ju vara on station en stund till, men... Du kan ju också beskåda Havoc-helikopterna som slår ut infanteriförbanden under det. Roligare att se om man kan få max... Mamram. F4-erna är i princip hjälplösa nu. De har ställ ute och de är antagligen låg bränsle. Försöker du liksom attrahera till min medmänsklighet här, eller? Nej, jag försöker ge dig korrekt information om målet. Waffle taxar ibland. Jag uppfattar att Waffle har starttillstånd när han så önskar. Waffle dirigeras vektor 126 när du startat. Aiko, det är det. Jag kan följa efter Waffle. 126 efter start. Samma gäller för dig, Aiko. Tar du några tankar nu, eller? Ja, han har tankarna med en. Nice. Vi kan bara köra full EVK. Jag kommer acceptera mycket snabbränder. Så. Bekräftas. Airfix avbryter anfallet. Avbryter anfallet och återgår till stridslinjen och möter upp med Waffle och Icon. Uppfattat. Avbryter. Vi har markspaning som säger att 4F16 håller på att starta från Kobaletti just nu. Från Kobaletti? Det är jävligt nära. Kobaletti är jävligt nära. Vilken är det, den som ligger strax? Kobaletti är vektor 150 för dig. Repetera. Kobaletti är 150 för dig. Det är därför jag vill ha bort dig därifrån. Det är antagligen turkiska F-16 och då har de AMRAMs. Åh, det blir roligt. Iko, då kommer du och jag behöver samarbeta. Vi kan köra med god separation i sidled så att de bara anfaller en av oss, så kommer den andra skjuta dem. Låter bra. A10-erna är på väg mot målet nu. Colt är på väg mot Senaki och Uzi formerar upp sig för anfall mot Kutasi. Jag stiger till 20 000 fot. Sådär, ja. Har du fått spike redan? Yes. Ja, nu får jag F18 spike. Så buddy spike. Regan. Buddy, buddy, buddy. Så 1, 2, 6. 1, 4, 4 för F16. 1, 4, 4. A10-erna har avlossat Mavericks mot Senakis luftförsvar. Avstånd och höjd. 900 meter, fart 600. Ursäkta, så är det 900 meter? Det är deras höjd, ja. Avstånd 99 kilometer, heading 143.
A-10 har avlossat robotar mot luftförsvaret. Det verkar som att F-16-planen rusar för att gå mot A-10. Jag tror att vi har kommunikationsproblem här. Så det är 9 kilometer till fienden. Och de är på 9. Svar nej, 9-9. 8-7 okay. Kilometer till fienden. Heading 141. Är de 125 grader? Fråga. Svar ja. Vektor till fienden 129. L-tillstånd. Varför leker du i vänster? Jag ser det. Okej, om du glider åt vänster och jag glider åt höger så får vi lite avstånd mellan de oss. Är lite, de är just nu väldigt intresserade av A-10-erna ja. Som rensar sig Nackes luftförsvar okay. Just nu. Men ändå, ifall de ser oss kommer de behöva peka mot en av oss och då kan de andra anfalla. Jag går in mot F-16 också nu och så skjuter jag ett par robotar och sen så går jag upp och tankar. Gör så. Fienden har avlossat AMRAMs mot A-10. Åh, stackarna. De vet inte ens om det. Senaki har i princip inget luftförsvar Fox kvar. Fox 3. Vi har tappat Fox en A-10. 3. Fox 3. Fler AMRAMs mot A-10-erna. Jag får i... Vi har tappat ytterligare en A-10. Reagan? Ni, det enda ni har att hoppas på är att A-10-erna äter upp Fox alla 3. AMRAM-robotarna som ni skulle ha. Nej, då hoppas vi så. Vi har tappat ytterligare en A-10. Det finns bara en A-10 från Colt kvar. Så. Jag har F-16 på radar. L-tillstånd. Jag tänker spela hardlock så man kommer bryta bort. Fox 3. Här fick du en F-16 som är väldigt intresserad av dig just nu. Ring klockan 1. Ring klockan 12. Be clear. Använd EFF. Ja, friendly nu. Vi tappar fler A-10. F-16 rensar verkligen ut dem. Max avstånd. Ja, men det är inte svårt när vi inte är där. Fox 2. Egentligen så borde A-10 dirigeras bort härifrån. Men det går inte för de är dumma AI. Jag har inte någon möjlighet att göra det dessvärre. Nej, de är dumma AI. De vet inte hur man gör det. GCI request vector. Det är uppfattat. Aiko, vektor till fienden 103, 38 km. Jag vill nedskjuta. Jag sköt nog 4 eller 6. Det ska bli intressant att se hur mycket jävla robotar han duckade sen. Det var en del. Vi har en A-10 lågt över stan, men han kommer inte klara sig tillbaka till basen. Ni har 3 F-16 kvar i området. Den andra verkar vara intresserad av... Den andra verkar ha fått nos på den sista backfiren dessvärre. Vilken höjd är den på? Jag får bara låsa bara för en liten... Låg höjd. 7000 fot ungefär. Din klockan 9, Waffle. För Arco gäller klockan 10. Ni har 2 F-16 där. F-16 har gått Fox 3 mot Backfire. Backfire har varit tvungen att fälla sin last. Jag ser dem inte. Waffle, du har en F-16 100. Arco är på honom. Du har en annan F-16 233. Så jag låter Aiko ta... Ge mig avstånd till den. Aiko låter bara friendly. No telly. Okay. Fox dröper den till den österut. Okej, okay. Bekräfta att du inte skjuter på Aiko just nu. Han är samma vektor. Ja, det är bekräftat. Bra. Träff. Splash. Splash på den. Jag var så jävla nära mig.
Okej, ni har två stycken F-16 kvar. En Vector 267 för en utan vapen. Sen så har ni en som kommer tillbaka efter att ha skjutit på backfiren 106. Backfiren retirerar. Han var tvungen att fälla sina bomber i nödfall och sticker. Vänta. Till honom. Reagan. Ett, fyra, åtta, 13 kilometer, ytterligare en F-16 för Aiko. Waffle, Fox, du har en 18 kilometer, 268. Robot i luften, undan manöver, undan manöver, undan manöver. Roboten gick mot en A10, Aiko, så du är clean för närvarande. Waffle, jag dirigerar om dig. 1, 1, 8, 16 kilometer, en F-16. Din robot har tappat låsningen, Aiko. Fox 3. Oj. Times. En av våra skadade A10. Bra, jag ser dem. Den F-16 som bara har Akan kvar har gått för att mucka med helikopterna. Splash. Bekräftas. Aiko, var väldigt nära. Var försiktig nu här så du inte kommer in i Kutansis luftförsvar. Fox 3. Undan manöver. Du är på väg in i Kutansis luftförsvar. De har avfyrat mot dig. De har avfyrat mot dig. Två robotar i luften. Värmesökande. Flaring, flaring. Ah, träffat. Ytterligare en robot i luften. All right, du är clean för nu. Vektor till flygbas eller vektor till mål? Mål. Det finns ett mål kvar. Vektor 278, 40 kilometer. Han muckar med helikoptrarna över frontlinjen. Aiko, vektor till basen 296. 296. Det är dessvärre det närmaste som finns. Vår backfire blev nedskjuten över målet. Okej. Okay. I'm losing fuel. I'm out of fuel. Försök att skjuta ut dig på vår sida frontlinjen så skickar vi search and rescue. Jag fattar. Jag ser ingenting på radar med helikoptrarna. F-16 nu över vattnet 288 43 kilometer. Han går för Fox 2 mot ja, mot mig i princip. För han går mot en E3. Som tur är sitter jag inte ombord. Men förlusten av det plan. Han är ungefär 8 kilometer från E3. ETN gör undanmanöver. Han har bara en robot. Robot i luften. Overlord är träffad men inte helt ut ur leken. F-16. L-tillstånd. Han går in med kanoner mot AWACS-en. Fox 3. Overlord är nere. Han är träffad. Svar ja. Fast, vad gjorde Overlord på låg höjd? Ingen aning. Borde ligga på 35 000 ungefär. Overlord dirigerade A10-erna så jag har ingen kontakt. Är vi klar att starta? Start i stånd. Men det finns inte så mycket lufthot för dig just nu. Airfix och Aiko Vector 100. Splash.
Bra skjutet, Waffle. Du kan återvända till basen så länge det finns inget... Jag är bingo fuel. Det finns inget lufthot i området. Egna styrkor har tagit avsevärda förluster. Vi har förlorat 7 A10 och 4 stycken backfires under den här operationen. Jag var av C-fit. Säg igen. 7 backfires var väl C-fit dessutom. Mm. Det kanske inte var någon större förlust om inte systemen undviker ett berg. Så. Om ni vill så kan ni faktiskt byta till viggar och försöka avsluta bombningsuppdraget själva. Nej, vi ska bomba. Startbanan på Kutasi och startbanan på Senaki. Senaki har inget luftförsvar tack vare att A-tiden har lyckats slå ut det helt och hållet. Kutasi har dock luftförsvaret kvar. Ni kan ju för sig bomba med era Hornets också om ni vill. Det är lätt. Okej. Okay. Men jag föreslår att åtminstone en av er är fortsatt förberedd på luftstrid. Just in case. Då kan jag ta en flanker och ta bomber på den. Uppfattat, men bara så du vet, flanken står parkerad uppe på Sochi. Så det är längre flygsträcka för dig. Ja, det stämmer. Sochi. Sochi, Adler. Nej, men då skit in och ta en vinkel. Uppfattat. Airfix... Det finns ett J i beteckningen. Airfix får då vara er jakteskort om Aiko laddar om med bomber. Aiko laddar om till bomber. Attack i jaktsvan. Är det ett multiralplan, vet ni? Jag har 4 radar, 3 IR, 6 IR. Uppfattat. Ryssarnas helikoptrar gör ett snabbt jobb med koalitionens frontlinje i alla fall. Airfix 118 till Bullseye. Airfix, bekräfta. 118 Bullseye. Yes, det är dit jag vill att du ska flyga. Jag är på väg. Så du kan ligga i spärrbana ifall det dyker upp någonting annat otäckt. Försöker bara vara lite ekonomisk. Det uppskattas, för det kan tänkas behövas också. Råkade CS med mig igen. Aiko redo att rulla. Bekräftar Aiko. Waffle, vill du ha vektor till en bas? Jag kör bryt över Sukumi nu, så det är lugnt. Yes, bra. Ser du mig inte här? Jo då, det gör jag. Det var bara det blod som fick mig undra om du vill ha vektor till nästa bas. Det är lugnt. Aiko, vad gör du med mitt fina flygplan? Fan, du ska titta på mig. Jag tror inte du kan lyfta så där. Nej, gjorde han. Power slide lite grann med bomben.
Du brinner, Aiko, du brinner! Nej. Varför har du bara bomber på ena sidan? Jag gillar att flyga lite på. Ta en viggen och hoppa in så fort Waffle har hoppat in en viggen istället då. För de är färdiga, de tar kortare tid att starta och är färdigladdade. Ge en kortare flyg också. Nej, man är van med bromssträckan på viggen. Får ni bromsar? De bromsarna är skitdåliga. Det finns det. Det som man är vägen så ni gör inga rätt att fråga. Om fingrarna kan landa på vägen så kan ni landa på jo, men det uppenbarligen om... inte! Man taxar för snabbt nu. Titta vilken bra landning det är. Din nos är fortfarande uppe i skydd. Jag vet, det är meningen. Om vi är vid 100 knop så sätter jag sakta ner. Kampas aerodynamisk bromsning. Som jag gör. Som du säger. Vad fint. Och nu tar jag bromsarna. Och nu är snart landningsbanan slut också. Så jag tajmar det bra. Så jag använder bara bromsarna över dem. Sliter inte ut dem. Ja, det är klart. Med de två motorerna där så kostar det ju en del bränsle. Då vill man inte råd med bromsar. Ja, exakt. Och nu så ska jag göra en lite speciell sak. Så länge du kommer undan från startbanan. Det finns en skadad A10 som behöver den. Nej, strax. Så. Så tittar vi. Det var väl onödigt? Nej, titta. Jag har trimmat den fullt upp. Så lyfter den. Kommer den? Den där maskinen var rätt dyr, Waffle. Inte mitt problem, jag är inte amerikan. Jag betalar inte amerikansk skatt. Så, nu är den i vägen. Okej, då är det bara att hoppa in. Viking 1 och Viking 2, ni har starttillstånd när ni är klara. Ska ta den. Vilken... Säg igen. Vi tar Kutaisi, va? Kutaisi 9014. Eftersom vi ska anfalla en startbana. Behöver ni koordinaterna för Kutaisi? Nej. Uppfattat. Så okay. Eftersom vi ska anfalla en bana så kan vi ta max intervall på våra bomber. Så bara vrid den till 60. Så tar jag fram min Nibor och söker upp koden för QTIC. Ja, tack så mycket. Sätter det som M1. Fan, de spenderade verkligen allt flyg på en gång. Det finns inte någonting i närheten här. Har vi skjutit ner allt? Stridsledning här, scopes are clean. Ja, men då har de inget behov av banorna som kommer bomba. Inte just nu kanske, men så. Man vet ju aldrig vad som kan dyka och vilka förstärkningar de kan ha skickat in i området. QE5 vet jag dock inte. Det är lugnt, jag kan lista ut det. Nu så är Kutaisi 148 fot över marken. Trycket är E13 i Q1-helge. Ska vi ta fram min kalkylatorbrevsida här. Så. E13.3 höjd. 148 computes. 10.10.5. 10.10.5. 10.10.5. Ja. Det vi har på, så ja. Nästan.
Ja, tack så. Viking 1, Viking 2, ni har starttillstånd. Hörru, det heter faktiskt Gustav, men han heter faktiskt Urban. Ni är i Svarta heter... havet nu, inte i Norrbotten. Och... han är från Norrbotten, ja. Jag är från Skaraborg. Arvets förpliktigare. De var skaraborgare. Så sa du? Arvet förpliktigar. De var skaraborgare. Skut! Ja, så där gjorde jag. Kanske inte jättebra. Med tanke på dansens konfigurationen. Så, jag tar höger. Du tar vänster. Jag kan rapportera att vår sista Warthog har landat säkert på Tsukumi. Ja. Någonting är också väldigt, väldigt kul att flyga. Så, stopp här. Nej, nu måste jag flytta. Ja, du ringer fram och med mig. Okej, jag ska vara på position 2. Ja. Viking 1 och 2 när jag startar stopp. Vem tror du att det är? Så, okej. Okay. Stå på bromsarna. Gå till max släkt. 3, 2, 1, släpp. Så tar vi zon 2. Så kan du kan gå in i zon 3 för att komma ikapp. Eller dra av till zon 1 för att släppa igen. Och så rotera. Stället. Hur ser din bränslesituation ut, Airfix? 10 300. Ungefärlig flygtid kvar. Om man säger så här, det är fullt internt. Jag hoppas att jag har tömt kan den ta extern. En bränslesväng nu. Fortsätt patrulleringen tills Viggenplanen är i position. Vill du flyga formation så får du det, annars får du gå trail om du inte orkar eller vågar. Ja, vi kör trail. Formationsryggen kommer sen. Spiggen. Flyga vad det är. Waffle, jag antar att ni vill sköta era egna vektorer och allting sånt, men jag finns här om du yep. behöver oss. Jag tackar Antonom. Det är jakten som behöver hållas i handen. Det stämmer. Jag sitter och håller Airfix i handen genom att ge honom ständiga vektorer som man ska följa. Och han tror, jag berättar inte för honom varför. Nej, exakt. De bara måste göra som riktigt insagda. Det är Antonoma. Så rullar vi ut. Och så tänker jag dra tillbaka till max släkt nu. Vi har redan dränerat hälften av vår X-plank. Fix till tillställning. Jag har visuell på två Mirage som precis har startat eldtillstånd. Mirage? Frågan ska. Ja. Två stora maskiner med deltavinge. Jag skjuter. Fox 2. Fox 2. Du är inte tillräckligt nära för Fox 2. Jag skulle gissa att ordet du letar efter är hallucination, Airfix. Nej, men de är visst mirager. Han tror han ser dem, fast han ser dem. Det var det som var poängen. Då ser Obbox. Ska vi stå på? Så, vi går ner på lägsta. Ryssarnas helikopter har nästan ställt bort hela koalitionens stridslinje vid floden. De har varit väldigt duktiga på den punkten. Jag är på lägsta.
får vi visa upp oss för det här skeppet då. Så det är inte sånt hål. Och vi ska flyga med dem. Fartygen är ryska, men de är med oss. De kommer inte skjuta på er. Vi flyger lite högt, grabbar. Ni kanske skulle flyga lite lägre. Jag är faktiskt på 10 meter, så känns det. Ja, precis 5 meter. Han flög bokstavligen lägre än det där fartyget, bara så att du vet det. Jag har sett filmer från en kamerapodd som visade de gjorde någon grej över Vättern med lansen. De skulle flyga för en laserinmätningssystem eller vad det var de testade. Och hans uppgift var att ligga på 5 meter. Så han låg på 5 meter enligt sin höjdmätare. Kamerapodden satt under flygplanet, hade en egen höjdmätare. Den visade på 4,5. För den antennen satt en halv meter lägre än stjärnen. Jag har hört liknande historia, fast då visade kamerapodden på 0 meter. Det är lite svårt, för då skrapar man i bara backen. Dyrt. Däremot så finns det en annan... Spelar du in det här förresten? Svar ja. Ja, då får det bli en story för en annan gång. Jag ska berätta den till F21s gröna. Jag har berättat den med Grånvis, men... Nu är det igång en SF-37 och gick ner på under 5 meter. Han skulle fotografera en bro, för han kom in högt och lite åt sidan. Så då bestämde han sig för att istället för att svänga runt och göra det rätt, så tänkte han bara dyka mot det. Det var folk på den bron. Och när han kom upp så stod det 000 i SI. Eftersom det är fel på 5 meter. Så om nu under 5 meter står det 0. Jag kan tänka mig att de personerna fick lite snabbtolkning på håret. Airfix, bara så att du vet, du har fientlig flygbas 42 km 149. Det har ett luftförsvar som du antagligen inte vill bråka med. Ja, men jag svänger här vid floden. Jag uppfattat. Det går bra att följa floden, men tänk också på att Kutasi ligger i slutändan av floden. Senaki behöver du inte oroa dig för. Senakis luftförsvar har slagits ut. Senaki är den första, eller? Svar ja. Rico, ska vi ta en bas var annars? Kan vi göra. Jag har en KF dispenser. Okej. Okay. Jag skulle nästan föreslå att ni... Akta frågan där bara. Ingen fara. Ni vet om att jag har som vana att alltid låsa Bird Strike på mina servrar, va? Inte för att så det någonsin... inte, så det inte händer, eller så att, så att det händer. Det har aldrig hänt mig, men jag brukar ha som vana att se till att Bird Strikes är någonting man inte kan välja bort. Men det är jättebra. För... Jag ser regelbundet fåglar, det är alltid lite roligt. Men min rekommendation till attacken är att ni flyger längs med kusten. Och sen så kan... ni kan ju anfalla... En av er kan ju anfalla Senaki. Sen så kan ni gå vidare till Kutasi båda två i alla fall. Liksom. Det var tanken. Så, Iko, du sa att du hade en KB, va? Ja, exakt. Okej. Okay. Är det med facklor eller remsor eller både och? Både och. Intelligence önskar förmedla att det turkiska luftförsvaret vid Kutasi består av Avengers, det vill säga värmesökande robotar. Okej. Okay. Men då tänker jag, ställ in fort så att du har bombintervallen på 60 meter om ni inte redan gjort det. Det är gjort. Bra. Då kan jag ta, nej, du kan ta Sonaki och så tar jag Kutaisi. Uppfattat. Det är så här, det är 9-0-1. Är det 12 för Sonaki eller 14? 12. Kutaisi. Så de verkar sova på Sonaki. Så.
De utsattes för ett A10-anfall. Jag skulle också hålla huvudet ner om jag var dem. Dessutom har basen antagligen inte repat sig från när den blev tagen. Och marinkåren förstörde i princip allt de kunde när de var på väg därifrån. Här är säsong brytpunkt 1 av Snarki som brytpunkt 2. Jag bytte Kutaisi till 2, så här. Men man kan vara samma nu till den. Så det är inte bra. Det är 0-1-4 på brytpunkt 2. Så. Sådär. Okej, okay. Jag vet att banriktningen på Senaki är 09-27, så då svänger vi in till Engelskusten, så vi kommer in 0-9-0. Jag får det. Airfix, jag vill ha dig i spärrbana, så du får gå vektor 258, Airfix. Fattat, 258. Så, ställ in QF Erik på 1012 för Snarki. 101. Jag ställer in min på 1015 för Kupaisi. Var det kul? Var det roligt? Kom för nära dig. Så, nu kan vi trycka till steg 2. Ska jag släppa Snarki och du får taxa den? Ja. Jag uppfattat. Och jag släpper remsor när vi börjar närma oss, eller? Jag släpper faktor. För det är varmsakerna vi gör. Ja, precis. Men det är ju sen. Här behöver vi ingenting, för det finns inga sen. Okej, du kan fälla ner din SIN. Ska jag släppa bränsletanken, kanske? Nej, jag har kvar den. Ökad signalaktivitet vid Batumi. Ursprung okänt. Vi undersöker. Den där gjorde inte som jag trodde. Ah, ja. Vilken då? Jag har 2 IR, 2 radar. Jag skulle dumpa bränsletanken, så jag tryckte på Station Select och så tryckte jag på Center. Och sen pushade jag. Sväng in till Snarki nu. Det funkar tydligen inte så. Jag har kvar centertanken för övrigt. Bra det i alla fall. Waffle, du kommer bara flyga över den. Ja. Airfix, du flyger över anfallspaketet just nu. Hallå. Ja, då kanske de kommer att få 2 AMRAMs och 4 Sidewinders i huvudet snart. Och nu ökar vi till steg 3. Ja. Nej, det kan vi. Jag tänkte mest för att fly undan den här onda F-arten som är över oss. Vi siktar på banan. Ja. Kontakt. Måste korrigera vänster här. Stämmer bra det. Vi stridsledning bekräftar Steve att F-14 lyfter från Butami. Underbart. Bekräftar god träff på startbanan. Den där startbanan kommer inte kunna användas av fienden. Tag varning, F-14 i luften startar från Butami just nu.
4 stycken F-14. Fattat. Airfix, du har egentligen bara två dåliga val. Antingen Vector 173, men det ligger en fregatt utanför också, som också är beväpnad. Föreslår in vapeninsats AMRAM mot F-14 och sen sticker du. Det är dessvärre det bästa alternativ jag kan erbjuda just nu. Du valde lite fel tillfälle att fälla fel balkar. Vad gjorde han? Han fällde sina AMRAM-balkar. Han har bara två kvar. Airfix, du har en luftvärnsrobot från fartyget på väg in mot dig. Jag säger igen, luftvärnsrobot i luften. Och 4 F-14. Undanmanöver och fäll remsor. Det gäller för Airfix, inte för Viggarna. Nej, det fattar vi. Viggarna kan fortsätta sina manöver. Men så fort den är klar så sticker ni hem med all hastighet. Robot i luften, robot i luften. Vem? Två robotar i luften, är Viggar. Nej, jag träffade. Fäller bomben ändå. Viggarna är träffade. Så. Bekräfta träffbanan. Bekräfta träffbanan. Ah, snygga träffar. Det var skit. Jag fick några på. Men den är fortfarande typ annorlunda. Jag föreslår Airfix retirerar vektor 314. Det finns ingenting kvar för dig där att skydda. Höjd F-14. Höjd är 1600 meter F-14. De tar allt ständigt höjd. Tre träffar på banan. Banan är ur funktion. Säger vi. Typ. Robot i luften, Phoenix. Robot i luften, Phoenix. Den går mot Airfix. Erik, dyk. Box 3. Box. Erik, split här, slut, split här, slut. Åh, jag ser den. Jag ser den också. Flyg så lågt som du kan, Erik. Flyg så lågt som du kan. Ah, too late. Nej, där flytt. Den har missat. Bekräftar att Phoenix-roboten missade. Så kommer det inte vara när F-14 kommer ut, kan jag säga. Du hade varit död. Antagligen. Jag håller koll på dina robotar här, vad de får för sig. Jag tar väl F-15 med på dig. Vektor till flygbas, frågas. Vektor till närmaste flygbas är 316. Det är Sukumi och de har eget luftvärnsskydd som kan hjälpa dig. Dina robotar verkar ha tappat låsningen på målet dock. Ja, jag gjorde ju några manövrar så att förhoppningsvis så störde de lite. Jag tror inte så att de märkte av det. Annars hade ju roboten flugit på månen. Vänta nu här, vi verkar sakna en F-14 faktiskt. Jag kan inte bekräfta nedskjutning, men vi saknar en F-14. Det ska finnas 4 och nu är de bara 3. Antagligen så kommer de röra sig mot MI-28 som just nu ligger lågt över bergen. Det verkar liksom som att den där bålgetingen som drar hem för full fart inte riktigt håller deras intresse längre. Alltså. Fienden går vektor 005 just nu. Vektor till Airfix är 330. Så
De verkar inte bry sig om Airfix, eller så har Airfix försvunnit från deras radar. Bara så att ni vet, Waffle, det verkar som... never mind. Jag trodde att den skulle komma in för landning, men det gjorde den inte. Waffle och Aiko har starttillstånd när det är klara. Vad är klar nu? Jag har uppfattat. Jag kommer bara ladda bags och ska man flyga till Sukumi, ska man ladda om där med bomber. Jag har fattat. Varför tar ni inte våra bomber nu? Spara till. Vektor närmaste bas, tack. Bränner så mycket fuel på vägen dit. Vektor närmaste bas, 315, 26 kilometer. Jag kan höra varningarna i Eriks cockpit. Japp. Han flyger väldigt lågt just nu. Det här är höjdvarning. Bingo, bingo. Yes, jag vann något. Det är kurs 100 som gäller för dig i Våfflan tills vidare. Fattat. Jag har chans att jag inte behöver ground alignment för mina små CCAP-bomber. Det är första du får JDAM som du behöver det. Ja, precis. Jag kan inte vänta 100 sekunder. Vilken bana är det som gäller på Sukumi? Det finns bara en, men jag föreslår att du kommer in bana 12. Att du gör en sväng och styr in på bana 12. I could take an act. Good luck. Då är jag på final nu typ. Svar ja. F-14-planen verkar ha ändrat kurs. De... just nu F-14-planen är på vektor 309 mot Sukumi. För din information så finns det alltså två banor. Man kan alltså landa. Jag vet att man kan landa åt båda hållen eller whatever. Så det, det finns. Det är därför jag frågade vilken bana som gäller, även om jag kan se att det bara finns ett asfaltstråk alltså. Yes, det var där, och det var därför jag svarade bana 12. Du har möte i luften med en MiG-21 som egentligen inte borde vara där, men han ligger över dig. Antagligen någon straffång i ryssarna skickat upp för att dra en Phoenix. Tycker att MiG-21 är billigare än en Phoenix, framförallt för iranierna. Så. Okej, min gode Våffla, vektor 126, 90 kilometer för F-14. Jag ser dem. Det finns också som sagt en MiG-21 i området som antagligen skickats upp av ryssarna för att dra deras eld eller lura in F-14-planen till luftförsvarsnätverket där Sukumi. De verkar skicka ut störning. Nähä. Joho. Jag har ju home on jam på mina. Totalt så är det 11 stycken Phoenix-robotar de där sakerna bär. Just nu, jag har visuell kontakt. Det är absolut F-14. Där kom det ett Phoenix-skott. Japp, Phoenix i luften, Phoenix i luften. Det får mig. Luftvärnet har öppnat eld, ja. Det är på långt avstånd.
Ja, det är verkligen inte på mig. Det är på dig. Det är kött, tyvärr. Eller på MiG 21 rakt framför honom. Kanske det också. Fox 3 igen. Nu byter de. Men då tar vi nästa. Nästa kund. Fler Phoenix-robotar i luften. Luftförsvaret har öppnat eld. Waffle, Phoenix på väg mot dig. Fox 3. Nej, det är inte alls i serien. Den är lägre. Okej. Okay. Kan det vara på väg mot Ico? Ja, Ico. Yes. Ico splittas, splittas. Ico är borta. En dag. Alla robotar i luften från luftförsvaret och de träffar inte ett skit. Vad fan, det står en A10 på banan. Det är en död A10. Kraschar du? Nej, jag lyfte. Nu jävlar kom den Phoenix. En F-14 är skadad. Bra, det var min. Mina chef. Luftvärnet avslutade den. Ytterligare en F-14 nere. Det finns en F-14 kvar. Men han har en brinnande motor så han är inget hot. Vilken riktning från mig? Rakt över dig. Precis, verkligen rakt ovanför dig. Svänger ut mot havet. Höjd. Eller ja, just det. Höjd är 5000 meter. Du befinner dig just nu på 3000 om du undrar. Det är klockan 9. Hög. Airfix. Jag ser något. Nej, jag lade ur tydligen. Vad sa du? Jag lade ur. Luftvärnet sköt ner honom. Ja, fast uppdraget är faktiskt slutfört. Båda flygbaserna är utslagna. Och det finns inget fler flyg att skicka upp. Men fan, det var precis när jag skulle få honom i sikte. Men jag ska fixa några av buggarna här. Kanske lägga till någonting mellan F-14-planen och F-16-planen också. Så att ni har någonting att göra. Och som sagt fixa bombplansbuggarna. Men i övrigt så tyckte jag faktiskt det här uppdraget fungerade rätt väl. Vad tyckte ni? Ja, det okay. Ja, verkligen. Det är ju också ett sånt uppdrag som skulle vara en fullständig clusterfuck utan stridsledning. Det har ju designats med det i åtanke. Så jag hoppas att ni tyckte stridsledningen var tillräcklig i alla fall. Jag vet inte, jag tyckte mest jag bara körde omkring och sen blev jag nedskjuten. Säger personen som fick det glassigaste uppdraget uppdraget. Alltså, vet du hur mycket jag försökt att inte skratta öppet när jag såg att F-14-planen hade precis spawnat och så fäller du dina AMRAMs? Ja, men vad fan, jag skulle ju fälla tanken, men den funkar ju inte som jag trodde att den. Det var ändå fantastiskt underhållande av just den anledningen. Ja, men jag kunde inte komma nära dem för det låg ju en fregatt i vägen. Har du tänkt på att det kan ha varit fregattens syfte här i livet? Jo, visst, men alltså, du ledde mig in över fregatten och sa att det är en fregatt som kommer skjuta på dig, men kör dit. Min plan var ju i sådana fall att lägga mig och vänta på att de skulle komma. Problemet är ju då att Phoenix-robotarna har längre räckvidd. Så det är inte riktigt ett gångbart alternativ. Jag hade två då. Jo, men okej. Jag har alternativet att åka in i fregattens luftvärnsräckvidd och Phoenixens räckvidd. Eller att åka in i bara Phoenixens räckvidd. Vilket är störst överlevnadschans för mig? Fast det var inte din överlevnadschans jag oroade mig för. Jag oroade mig för Viggenplanens överlevnadschanser. Jo, men de var ju klara redan. Nej, de låg på Sekumi när det skedde. Eller, jo, men du får tänka på att det finns ett visst avstånd också man får liksom labba med. Yes. Så att leda in mig över fregatten för att skjuta ner flygplan som jag. Dels en mot fyra. Alltså,
Du hade lika gärna kunnat satt till med att jag kan trimma in kärran åt det hållet och sen skjuta ut mig. För vad du behövde var en drönare för dem att skjuta på. Alltså det är det jag menar. Det är liksom... Yes, jag hör dig. Jag ska bättra mig tills nästa gång. Nu gjorde jag ju så att jag gick in så nära jag kunde, sköt mina robotar och buggade ut. Mm, vilket var en bra manöver. För, jo, men säg att jag inte hade dumpat mina andra robotar. Då hade jag ju inte haft någon. Då hade du ju liksom tyckt att, ja men vad fan, du har ju fler robotar. Nej, det hade jag inte tyckt. Hela avsikten med manövern var att du skulle fördröja. Jag förväntade mig inte att du skulle vinna. Det faktum att du överlevde var väldigt skickligt av dig. Så... Men okej, okay. Jag skickar inte in dig i en sådan situation igen. Det är noterat. Ja, alltså, inte om det är absolut inte är nödvändigt. Jag menar, det är klart att de använder sin fregatt som skydd. Det hade jag ju också gjort. Men då får man ju liksom se, var är de på väg? Vilken, var kan vi... Alltså, vi behöver inte genskjuta dem där de är som starkast. Noterat. Det är ju liksom... om du ska... liksom ha en plan, så får du ha en plan för vad du gör, så att säga. Yes. Jag håller helt med dig. Så du får inga protester från mig. Regan. Vi har ingen fiendeplan i luften. Nej, vi har faktiskt inga fiender kvar överhuvudtaget, såvida han inte vill mucka med fregatten igen. Det känns inte som att Erik vill det, men... Jag landade på A10 på landningsbanan där. Jag uppfattar, men då stänger jag ner servern och tack för att ni var inne och spelade. Varsågod. Tackar.